Alexander Gustafsson, 25 juli är den här comebacken som länge har snackats om. Varför just nu? Känns rätt. Jag har velat tävla länge sen min senaste match. Känns bra. Jag har ju snackat med dig flera gånger där det har varit otroligt många hintar och liksom lite planer men ändå inte och så vidare. Är du verkligen tillbaka nu? Jag är verkligen tillbaka. Matchen är klar. Tungvikt mot Verdum. Jag är riktigt taggad för den här matchen. En ny utmaning helt enkelt. Jag har känt länge. Det tog inte lång tid från min förra match att jag började känna de här. Började känna de här tävlings... Pirret i kroppen. Så att jag är kul att få vara här faktiskt och få göra det här igen. Och det är alltid så här när fighters går i pension och sen gör comeback lite senare. Folk snackade lite PR-cup, var det verkligen på riktigt och så vidare. Kan du liksom bemöta det på något sätt? När du sa the show is over, vad menade du egentligen då? Jag menade att det var över. Det var så jag kände. Det är en tuff bransch vi håller på med. Det är fighting-branschen och... Varje match är en vändning i livet kan man säga. Vi har liksom inga dåliga matcher eller bra matcher eller som alla andra sporter har. Utan en förlust är en förlust och det är jobbigt liksom. Det känns både i hjärtat och i plånboken och i precis i alla andra områden. Men det känns överallt. Och likadant när du vinner, det är ju hur jävla otroligt som helst. Så att för mig då att göra ett avslut... För ett år sedan, det var på riktigt och det var det jag kände just då. Jag var helt omtumlad och det var bara ett jävla kaos i huvudet på mig. Men mycket om och men, nu står vi här igen och jag har tränat på, jag har hållit igång. Trots coronan, trots allt det som har hänt nu så har vi lyckats hålla mig på en jävla hög lägsta nivå och nu har vi toppat här. Så att, vi är sjukt taggade, ligger på 106-107 kilo. Snabb, stark. Slipper käka kyckling, filé och broccoli. Nu är det pasta som gäller. Så att otroligt spännande att få kliva upp här mot Verdum i tungvikten. Så prata lite om den här matchen då. Fabrice Verdum, han är ju tidigare UFC-mästare. Du går upp till en helt ny viktklass här. Hur känner du liksom rent allmänt den här utmaningen som nu väntar dig? Bra, spännande. Jag sparrades med Verdum faktiskt för 10 år sedan. På Mark Munoz gym i Rain heter det då, i Los Angeles. Och vi är kort. Då var han champ och han var fit. Det var en stark Verdum då. Och jag hade en match 2 veckor efter den sparringen. Och vi gick hårt alltså. Men jag skulle säga att jag vann den sparringen. Så att vi har lite förflutet. Men det känns otroligt bra. Han är legend med av sporten. Det han har gjort. Han är en av de få i sporten som har lyckats hålla sig fit. Och tränat och tävlat så pass länge som han har gjort. Och det han har gjort för sporten också är sjukt stort. Så att det är nära att få tävla mot honom. Så att det känns bra. Jag kommer krossa han, det är bara det som gäller. Jag hade redan hört lite rykten om den där sparringssessionen som ni hade. Hörde verkligen att det gick hårt till. Han gick lite all in och lite knän mot huvudet till och med, var det så? Ja, han kom in med knän. Vi gick båda all in. Så att, det var en bra sparring. Så att, men du vann? Jag vann den sparringen. Så att, nej, men det är kul. Vi har lite förflutet. Vi känner, alltså det är klart man hälsar. Så här, man har ju tränat mycket ihop och sådär. Så att... Så att det blir spännande. När man hör dig snacka här, det låter ju väldigt liksom respektfull om Verdum, han är en legend och så vidare. Men samtidigt tänker jag lite att när du mötte John Jones, då var de här tischerna, antidoping och så vidare. Och Verdum kom ju nyligen från en dopingavstängning. Är det någonting som du tänker på att du får någon revansch där och liksom gör något statement på det sättet? Nej, inte direkt utan jag ser det som ett motstånd. Jag kommer krossa, jag kommer vinna. Det är det som gäller liksom. Jag ser min chans här nu. Jag står här idag och är lyckligt lottad för att kunna stå här idag och få ta mig an den här utmaningen. Så att jag kommer ge precis allt jag har. Intentioner på att vinna stort. Kliva in och ge ett statement för tungvikten. Sen får vi se vad det bär vägen någonstans. Nu har varit avstängd i 2 år. Så det är saksamma. Jag kliver in och möter en vass Verdum helt enkelt. Inget annat. Sen får vi se vad det här tar vägen. Vi tar en match i taget. Och sen får vi se. Det är en match i tungvikten. Men det behöver inte betyda att jag blir kvar i tungvikt. Vi får se vad det bär vägen någonstans. Det ska bli spännande. Nu när du är tillbaka här, vad är det som driver dig? Är det där UFC-bältet som du fortfarande jagar? Tittar du till exempel på Stipe Miocic som en ny utmaning och kanske kommer upp och ta tungviktsbältet? Är det något du tänker på? Nej, absolut inte alls. Utan de här bältestankarna har jag släppt för länge sedan. Utan
Jag har varit i den röran en stund och inte riktigt nått hela vägen fram. Det har varit en otrolig resa, men inte nått hela vägen fram. Så att jag tar en match i taget helt enkelt och vi ser vart det leder till. Innan jag släpper det här så tänkte jag fråga lite om Khamzat Chimaev. När vi satte på presskonferensen i Stockholm förra året så frågade jag dig vem du tror kommer bli nästa superstjärnan i Sverige i princip. Och du lyfte ju Khamzat där ganska snabbt och sen dess har det varit mycket rubriker om han har precis signat med Ali Abdelaziz också och verkar stå och knacka på dörren till UFC. Kan du berätta lite för dem som inte riktigt vet vem Khamzat är här? Hur är sparringar till exempel går till på gymmet och hur långt du verkligen tror han kan gå? Khamzat är en ung kille, en tuff kille som inte direkt, det här är, ja, han är från Tjetjenien, han har kommit hit och han har hållit på med brottning sedan innan. Det här är liksom, det här är hans liv, det här är vad han gör. Han bor på gymmet, han vet inget annat, han gör inget annat. Så att, en otroligt sympatisk kille, trevlig, jordnära, men också ett fysiskt fenomen. En otrolig talang och kommer garanterat gå hela vägen och det är jag helt jävla säker på. Han är, när vi sparras så är det som att jag sparras med Verdum för 10 år sedan. Det är en sjuk bra träning och en utmaning för mig att kliva in där och hålla takt med honom. Så att han kommer definitivt gå hela vägen. Är det en Khabib 2.0? Det är en Khabib 2.0 alla dagar i veckan. Hans brottning är helt otrolig och inte bara det, han sätter ihop det väldigt bra, han slår hårt och otroligt fina kombinationer, bra boxning, bra sparkar. Ung kille som har gett allt och som ger allt och som tränar mer än någon annan här hos oss. Så att han har blivit en komplett MMA-fighter nu. Så din fight den 25 juli, hur planerar du att avsluta den här matchen? Hur tror du vinsten sker? Det är en 3-rondare så att jag myser lite i början första ronden och sen tar jag över andra och tredje och förmodligen avslutet tredje då, när han är helt jävla pangslut. Vi önskar dig stort lycka till. Tack Alex. Tack.